Känns som hans, jag är tillbaka med Let's Play Minecraft Online. Och jag kör som vanligt på OFS. Och jag har byggt ett hus nu. Och ni ser massa enchantade tools. Och det är därför jag kommer visa det, anledningen varför jag har det. Du måste ju presentera mig. Ja, jag har Rasmus med mig i Skype också. Och om micken är helt jävla jobbig nu så är det för att micken är jobbig idag. Jag vet inte, den fuckar som fan. Hatar den. Det här är mitt hus. Jag kan visa. Här är jag lite av mina grejer. Och där kan jag visa sånt. Det här kommer mest vara en rundtuning. Och ni ser de här grejerna. Om ni kopplar de här enderpearlsen till de här enchantmentsarna så kommer ni fatta vad jag menar. Eller de flesta kanske. Och det är en kista med lite random saker som lappen lämnar. Och det här är mina grejer. Ja, nu skrev någon på Skype där. Det var inte så bra. Och sen kan jag gå ner här. Här är jag jobbar i som fan. Här är inget. Nu. Jag har huggt sand ungefär. Jag gjorde en hel double chest med sandstone. Och det var det här jag gjorde med det. Fyllt en ravin. Men jag tog det från X-Wiz om på en Geomine-serie. Så tyckte det verkar nice att jag gjorde det. Men det här är en trippel ravin och jag hade inte så jävla mycket vet du, sandstone. Så. Men jag har fortfarande en bit kvar där uppe. Det ser jävligt nice ut. Yeah. Mm. Och sen har jag gräs där nere också. Och sen tänkte jag bygga någon chest room eller något där nere. Just nu kan jag visa mig. Har jag ett chest room utanför. Så. Men jag har ungefär hållit på en timme med min mic nu. Men den är fort. Creeper! No. En till creeper. Oj, den dog på ett slag. Man ska alltid ge critical hits. Jag ska köra lite DayZ med kompisar sen. Du kan visa mitt otoställe. Ja, men jag tänkte visa runt. Aha, alltså allting typ. Men om ni hör att det brusar så, då... Ni behöver inte kolla om ni inte känner för det. Jag har hållit på så jävla länge. Jag längtar efter min gamla mic. Vart är den? Nej, den blev skickad till England för att jag skulle laga en USB-kontakt. Aha. Varför? Fanns det ingen i Sverige som kunde göra det? Nej, men Zoom fan. I England skickar den till. Så. Jag kan nog göra timeset nu. Så, jag går in i Netherportalen. Jävla skit. Och så lysa upp det här huset lite bättre. En creeper kommer bredvid mig när jag håller på att bygga. Och jag tänkte säga idag bara, fan, nu ska jag spela in mycket. Men så bugga micken. Det är så jävla jobbigt. Men när jag får tillbaka min mick ska jag spela in som en tok. Bara därför. Jag har haft den borta i typ en vecka nu. Så de sa att det skulle ta till 3-4 veckor. Så vad skulle jag... Just det, jag kan visa det här. Det här är min och Uniteds hopp som... någon har köpt. Och ni kommer ännu mer fatta vad det här är nu. Några har säkert redan listat ut det. Rasmus Ottos Place. Jag ska först visa... den här grejen. Du, eller jag kan dra till ert place om jag får minecart. Ja. Kan jag få minecart av er? Ja, du kan få låna den av mig för jag är rätt fattig. Du.
Jag tror jag kommer att klippa bort de här delarna när jag bara springer. I think so. Vart springer? Springer ni till bort? Springer till era till. Jag har en träkniv här från 2004. Oj, oj. Oj, oj, oj. Den täljde pappa till mig när jag var 5 år. På våran ö. Så. Här är deras place. Oj, ni har byggt med på det här huset. Ja, det har vi. Här är en mark. Ja, fett schysst. Jag kan kolla runt lite mer. Sen ska jag dra till Lappinens place som den här nya killen har flyttat in. Jag har inte varit där faktiskt. Nej, vi kan dra dit tillsammans. Ja. Har du varit vid det hemliga som jag har snackat om hela? Nej, det har jag inte. Jag har inte ens hört dig snacka om det hemligt. Jag pausar inspelningen och säger det snabbt till Rasmus. Så, han har hört om det men han har inte varit där. Så, jag ska bara lämna ifrån mig lite material och så sticker vi. Men kommer jag också behöva en minecart nu? Ja. Ja, men jag kan crafta. Mm. Ja, han ska hänga med. Jag ska bara lämna ifrån mig. Om man sätter på av smooth lightning. Om man går upp. Just det, jag laddar ner den här Raze minimap och Optifiner där också. Så nu har jag lite bättre. Ha, kolla. Man ser knappt att det trappar där. Eller ju lite. Men för att pixlarna blir helt större och så. Och så. Utan smooth lightning tycker jag det är as. Det är ändå charmigt. Men jag tycker det har med smooth lightning. Om man har på 99% blir det någon skillnad. Alltså, en sak jag stör lite på. Jag vet inte om du kör så. Men kör du med connected textures eller så här på? Nej. Eller nej. Ibland. Jag tycker inte det är så snyggt ut när glaset är så. Jag sponsrad. Nej, men jag har gjort det så i mitt texture pack. Ja, okej. Okay. Men man kan ju bara stänga av dem om man inte känner för. Här ligger en pickaxe med silktouchet. Kommer du eller? Ja, bränn. Har ni en rail eller var det jag som sprang i onödan? Du sprang, vi har ingen rail. Men vi ska inte göra en rail, vi ska göra en sån här när man springer och hoppar på is och tractors. Ja. Men jag tror de ska patcha med is. Att man kan ha sätta ut is i nedre. Så jag vet inte om det kommer finnas kvar om vi sätter ut det nu till nästa uppdatering. Jo, jag tror det. Ja, så då måste man göra det innan 1.4. Skynda då. Ja. Jag kan hjälpa till. Testar ni den som jag hade byggt på livestreamen? Ja, det är det. Vi bara sprang det fram och tillbaks. Jag och... Ja, det är skitkul. Ja. Och sen där räknade vi ut hur lång tid det tog. Hur många block man sprang för sekunder. Mm. Såg ni den där minecart-hissen också? Ja, den tog vi upp. Mm, den är as. Den tycker jag är mysig. Nej, men den är nice. Lappinens place. Nej, vi måste gå på Nikos place först. Mm. Alltså, det här är en liten hemlig väg. Helvete vad min mage kör. Åh! Det var mitt puffskydd i mikrofon stod höger om mig. Jag trodde det var ett kolaglas. Jag bara frös helt här. Så nu. Så. Nu går allt i slow motion. What? Har du aldrig fått så någon gång? Nej. Nej, skit i den där skylten. Jag ska reda till Nikos place. Ja. Nej. Du måste stanna vid en stege. Här. Vart är du? Är du på väg? Ja, jag åker minecart. Men du har nog åkt förbi. Alltså, jag satte mig precis igen. Men jag ser... där är du. Stanna. Här, kom. Du är osynlig. Där. Läs inte skyltarna. Oj, nu river jag hela headsetet. Åk bara. Det här kommer jag nog klippa bort. Eller jag kan ju bara pausa inspelningen här. Hejdå. Ja. Hallå. Vi är tillbaka.
ha... Oj, här ligger minecart. Så. Nu börjar ni nog haja grejen här. Ja, alltså, är det safe att gå in eller kommer jag dö om jag tar en Nej. Eller kolla inte på Endermansen. Endermannen? Säger inte jag säger inte Endermansen. Okej, okay. Vi börjar springa så här. Eller jag ska... Jag ska... Du behöver inte springa så här. Mm. Eller spring helt så. Ja, men ska jag. Jag bara äter. Men håll kontroll så att du inte ramlar ner, för då försvinner dina saker för evigt. De här facklarna kan man ha siktet i, så ser man att man springer rakt. Men det jobbiga är att i lava kan man ju, vet du, grejerna flyga upp i lavan. Mm. Här om du dör, då är det helt borta för alltid. Helt klart. Mm. Okej. Okay. 3, 2, 1. Här är Enderman-formen. Som jag och Lukas... Och Lukas har byggt. Ja. Alltså, jag, United365 och Lappinen. Så det är sjukt. Någon jag tar ändå för lite. Jag ska bara sänka ljudet lite. Vi har räknat och... Åh, vad fan. Det är en massa enderpöld. Någon har haft det i sånt där läge så att de dör direkt. Ja. Så det är det läget nu. Men vi har räknat att det är... om man är själv. Jag för mig att det spånar mer då. Ja, men i alla fall. Så om man är själv, då går man upp i level 30. På en och en halv minut. Ja, det är skönt. Jag är 16 nu. Så. Jag är 22. Varför är den här hemlig fortfarande? Därför, nej men det... Vi funderar på att en timme är 20 diamanter. Ja. Ja, då får jag utnyttja den här gratistiden. Ja, men... Alltså, en timme, hur man levlar inte då, liksom. Ja. Men sen har vi en enchanting table där och någon har tagit bort ett block. En enderman troligtvis. Det kommer. Jag ska levla till level 30 och enchanta inget. Jag har 2 diamanter på mig. Enchanta diamond svärd kan jag göra. Här. Så. Hoppas inte den här videon kommer att bli brusig. Den kommer att troligt... Jag är nästan 90% säker att den kommer att... Så ni behöver inte kolla. Fan vad seg den var nu då. Ja. Det brukar regna. Vänta. Det ser ut som det har hänt något där uppe. Ja, inga. Jo, nu kommer det lite. Jag vet, men det ser ändå ut som det har hänt något. Vänta, jag tar bara game mode och flyger upp. Ah, ja! Det var den här glitchen han snackade om. Jag ska bara laga den här i game mode nu. Jag hoppas att ni inte tar det som ett riktigt jävla fusk. Jag vill göra det i game mode för att det är säkrast här i the end. Jävla många då. Jag tänkte så här, vad konstig den ser ut. Här. Där har vi en. Och där. Vad fan. Den är autopowerad. Så. Nu ska vi kolla i. Nope. Inga. Eller jo, här. Ha. Han blir fan instängd där. Så. Nu funkar det. Vilken level är det? 26. Nice, det också. Den brukar vara mer effektiv. Den brukar vara skitsnabb när man
Jag för mig att om man är fler eller om man är själv, då är den snabbast. Jag kommer inte ihåg. Om det är desto färre man är, desto mer spånare. Eller om det är desto mer man är, desto mer spånare. Om det är desto fler man är spånare mindre, då är det nog... Eller nej, så kan det inte vara. Varför inte? För att det spånar i sådana fall väldigt lite nu. Ja. Jämt med. Jag var här själv igår och det bara när jag och Lukas och Lappinen var här, det bara regna. Mm. Yes, nu är jag level 30. Nej, där. Så ja. En Danny banan. Danny banan. Okej. Jag håller fan på att dö. Så. Just det, där är mina pickaxes. Som jag ska ta hem. Eftersom inte jag har mycket diamant. Nu regnar det. Det är när man är själv så regnar det mest. För nu regnar det åt oss satan. Ja. Ja, nu ser jag. Åh, jävlar vad det kommer. Ja. Ja, jag ska ta hem de här pickaxerna. Så. Lämna. Nej, jag kan ta 16 stycken. Så. I alla fall, nu ska jag dra. Vill du hänga med? Ja, jag kommer. Okej, jag ska plocka upp lite mer ender pearls. Så. Oh, det där var nära kanten. Men vi kanske borde göra den här gången dit lite säkrare. Ja. Men vi vill inte göra för stor för att då spawnar en massa creepers. Eller vad säger jag, endermans. Men man kan ju sätta facklor. Visst du, de kan inte spåna på facklor va? Jag vill upp på plattformen. Du var nära på det. Såg du? Såg du? Ja, jag såg. Oh my god. Jävlar vad nära det var. En gång kastade jag random så här. I Nether. Eller i End. Ända därifrån så här. Upp i luften. Typ. Ja. Och så bara. Står det så här efter texterna. Jag bara vad fan. Då hade jag träffat. Så klicka bara på escape. Ja, nu spånar jag i mitt crib här. Det är ändå bra för att. Då kan jag lämna mina grejer. Du spånar i din säng va? Ja. Vad händer om man inte har någon säng? Vart spånar man då? Spannen. Vi lägger den där. Så. Vi ska dra till Lappenens place. Ja, jag ska bara hugga lite melon i mitt ställe. Det är fort. Fan. Så. Jag blev bara skadad. Det går inte att komma ner. I alla fall, jag ska bara lägga in de här. Jag lägger en massa random skit här. Jag enchantar inte något förresten. Vänta lite, Ville. Du kan dra till lappen, jag kommer snart. Vänta, okej, okay, för sig enchantar. Jag vill spara på mina diamanter. Hoppas vi får något bra nu då. Ja, nu kommer vi få XP så att nu... Nej! Sådär. Ja, yeah, timeset 0. Nice, Ville. Det här är inte nice. Muffan springer upp mitt crib då, jävlar. Oj, lag. Men det här får vi fixa sen då. Jävlar. Får plocka upp allt. Så. Sådär. Lappen ska jag till där. Vänta på mig.
Så. Varför han två spår för? Jag behöver fixa glasen också. Va? Han har en sån här dubbelspår. Dubbelspår, ja, jag vet inte. Ifall man behöver frakta det. Eller om man åker två eller något. Eller då åker man ju bara efter, va? Fattar vad coolt att vara hela VFS på en efter varandra på en tågrail. Med pilbågar så kör man in i någon skribba. Fattar man går förbi så att ska ta glowstone i nether så kommer typ fem, hur många är vi på VFS? Jag har inte en aning. 25 pers kommer så på rad på dense rail och står med pilbågar bara dödar den. Kommer det? Mm, jag kommer. Jag kanske, börjar åka nu. Jag kanske till och med... vänta på mig, jag ser dig. Så, så. Vad fan, du sitter kvar. Yeah. Du måste se videon. Du slår. Du slog. Du... När du sa att du bara hade en fejla, du slog det här borta på stationen. Ja, men jag slog ju. Alltså gud, kul att den här railen funkar. Är den sönder? Ja. Man måste nästan bygga in den. Ja, men det är därför. Ja. Det var guest party här igår. Ja, men vad fan. Det är så här varannan som man ja, en liksom rail är inte helt så. Ha, det är en så här fire shard som flyger. Är det här portalen man ska ta eller är det nästa? Va, det är den här. Det finns ingen nästa. Nej, men jag tänkte igången gick vidare dit. Jag vet, men han byggde cirklar. Nej, din jävla fan. Jag skulle slå ut det. Jag trodde han plockade där. Sorry. Lugnt, jag kommer. Mina saker, jag landar på marken. Så. Ja. Jag bara shit. Här. Hoppa ner och logga ut och logga in. Går det? Kör. Helvete vad långt det är. Då får du logga in. Alltså kan jag tepa dig upp. Vänta. Ja. Så. Jag vet fan, jag fick allt. Ja men kom. Ja. Så, ta en titt, vet jag. Det här är Lappnäs Place. Och någon annan kille som är ny, som jag inte vet namnet på. Jag tror han heter Andreas eller något. Nej, han heter Jonte. Nej. Nej, jag kommer inte ihåg. Det är han heter Andreas. Här är deras wheat farm. Och här är den legendariska sandmaskinen som jag byggde igår. Vad han? Ville grus. Men i alla fall. Spåna United! Ah! Du spånade fram för mig. Spel. Är det en sån här oändlig sandmaskin? Ja, ja, vi tycker inte det är fusk. Det är en bygg. Nej, jag tycker inte heller det är fusk. Jag tycker det är nice. Här, ta så mycket sand du behöver. Jag behöver inte min ravin. Eller stå först lite AFK. Du, vi står AFK i några just minuter. Fan, jag behöver jag avslutar hans inspelningen. Så står jag AFK. Så, är tillbaka och lite FPS-lag här. Vi har stått i någon minut här. Typ två. Så vi tar upp lite. Där är jag fullt. Jag tar lite också. Ja, det gick. Ah, nice. Så, det här var deras... Ja, jag kan visa storage också. Men det finns massa players mer som har... inte storage. Massa mer spelare som har... Ja, nice design.
Ja, det finns massa mer spelare som har cribs. Ni ser ju hela, nästan alla är fulla. Alltså, vänta, det kliar öra. Så, men inte fulla så, men alltså nästan alla stationer, platser i stationen är fulla. Man kanske måste bygga ut den här sen. Vilken då? Ja, jag vet. Jag funderar på att bygga fler, till liksom. Våning. Joina. Mm. Och så får man ju fler cribs som man gör. Men jag tror jag kommer avsluta. Houston, we have a problem. Så,